Okej, dags att sätta igång igen. Så vi hade precis kommit fram till lite typinformation på vägen att implementera den här funktionen som ska multiplicera en matris med en vektor. Jag ska nämna också att det kanske kan tyckas vara lite speciellt och väldigt Haskell-konstigt att man använder funktioner för att representera matriser och vektorer. Och det här idén med implementationen här fungerar bra även med andra typer för matt, veck och veck. För det är nämligen så att, jag kan ta det exemplet här, om man har en matris så har man också någon slags funktion som tar en matris och en radindex och ger den raden som är vektor. Och överallt där jag bara direkt använder matrisen som en funktion så kan man istället tänka sig att använda, alltså det jag skriver här ovanför, att M har typ, att matrisen är lika med den här. Så kan man också tänka sig, okej, men row av M har samma typ. Så att om man har en annan implementation, alltså en abstrakt datatyp eller du vet, listor av listor eller arrayer eller något liknande för matriser, så finns det rimligen ändå i det API som man programmerar matriserna mot, så finns det då ett sätt att plocka ut rad M ur eller en viss rad ur en matris. Så row i det här fallet tar ut från matrisen en funktion som ger oss R till vecka SE. Så att man kan alltså använda med mycket liten modifikation den kod jag skriver här, även i ett fall när matris och vektortyperna inte är direkta funktioner, utan någonting in i vilket man kan indexera. Okej, men återgå till den här enkla versionen av typen. Så vi har en matris M, vi har en vektor V, vi kom fram till att vi vill fokusera ett högerled av den här typen. Och vi har märkt också att om vi skulle ha ett index i av typ R, då skulle vi kunna plocka fram en vektor SE på den här positionen. Men vi kan inte skriva, till exempel man skulle kunna föreslå här då, ja okej, vi tar ett index i och så säger vi M av i. Men den har ju inte rätt typ. Den vektorn skulle i så fall vara indexerad av C och den vektor vi behöver skulle behöva vara indexerad av R. Så att det här är inte riktigt rätt typ, men det är en bra början. Alltså vad är en bra början? Jo, att vi ska producera en vektor och vi behöver ett index. Alltså vektorn i sig är en funktion. Den här typen är en funktion från R till S. Så att om vi nu säger att vill ha ett i av typ R, så är det lätt fixat genom att bara skapa en funktion här på högerledet. Så då har vi kommit fram till den här punkten där vi då på något sätt ska, alltså vi har börjat definiera right hand side. Vi har sagt att right hand side faktiskt är lika med funktionen som tar i till någonting. Och någonting, ja, den ska ge någonting av typ s. Så vi behöver skapa ett värde av typ s och vi ska göra det med hjälp av vektorn, eller matrisen M och vektorn V på något sätt. Och om vi nu minns vad matrisvektormultiplikation ska göra, så ska vi kombinera värdena i en viss rad med våran kolumnvektor. Alltså, jag vet inte riktigt om jag kan illustrera. Faktum är att jag kan faktiskt illustrera om jag flippar över kort till Jamboarden. För matriser är så pass tvådimensionella av sig så det brukar vara lättare att se om man ritar en aning. Så jag har en matris med någon viss form här. Den kanske har tre kolumner. Och sen har jag en vektor här uppe som har tre rader. Så då vill jag se att det står här 1, 2, 3. Och så vill jag komma åt i position. Och det borde få plats ett lika med tecken också. Jag får sudda här. Sorry, nu har jag. Okej, så går det när man inte suddar försiktigt. Det är tänkt att det ska finnas ett likhetstecken och sen en vektor.
Så om vi är på en viss position, i det här fallet så har vi pratat om att vi är på position i och vi letar efter värdet här. Så vet vi att vi vill ta en rad här och kolumnen 1, 2, 3. Och vi vill kombinera de här punktvis. Det är bäst att jag fyller in och siffror här också så att det blir lite mer konkret. Vi ser att det här står det då 0, 1, 2. Så vi vill beräkna 0 gånger 1 plus 1 gånger 2 plus 2 gånger 3. Vi vill kombinera den här raden med den kolumnen för att få en enda position här. Och den enda positionen vi ska få här, det är just det som det stället vi är i vår Haskell-kod. Och faktum är att den här vektorn har samma längd som den här vektorn. Och det är just det kravet som vi har för att kunna använda dot som gör just en sån här produktsumma. Så frågan är här då, kan vi använda dot med någonting i den här rutan då? Så om vi flippar tillbaka till Emacs. Så vi befinner oss här. Vi ska skriva i skalären som motsvarar position i den här resultatvektorn. Och vi tror oss veta att det ska vara dot av någonting och någonting. Och de här två någonting som vi vill kombinera, det är alltså egentligen raden ur matrisen och vektorn v. Så det andra argumentet borde vara v. Och det första argumentet, ja, raden i matrisen, det är ju precis då vi sa m av i. Alltså matrisen m indexerat på rad i. Om vi hade en sån här row, ofta så skrivs den här row som en infixoperator. Så då skulle det vara m utropstecken i skulle ha typ vektor sc. Alltså indexerar in i matrisen M till position I. Så att man kan tänka sig i det här mellanslaget att det står ett utropstecken ifall man har en annan matristyp. I alla fall, så det här bör vara typkorrekt. Och det tycker Haskell också. Och då är frågan, har vi nu någonting som vi kan anropa? Mull, mat, veck. Och sen hade vi en testvektor. Vi behöver en matris också. Så jag hade inte definierat någon testmatris här. Men jag hade is, just det. Om vi kollar först igen på vad is är. Is av typen matris av real och g och g. Då har vi identitetsmatrisen. Varför den? Jo, för den kan vara bra att testa med. Det är nämligen så att identitetsmatrisen gånger vektorn ska bli samma vektor igen. Så att om vi provar mull, mat, veck av den här matrisen is med vektorn vi hade som testexempel v1. Ja, okej, då får vi ut en vektor. Jag har inte skrivit en show-funktion för vektorer här utan bara för matriser. Det blir overlapping instances lite lätt annars. Men vi kan ju testa då. Vad är den här vektorns första position? Nämligen vi applicerar den på g0. Det är 1, g1 är 7, g2 är 3 och g3 är 8. Och sen har vi bara nollor. Så att vi har alltså mull, mat, veck is v1. Den, om vi kollar dess typ, är alltså en vektor över skalärerna reella tal indexerad för g som är resultatet av multiplicerade matrisen med den där. Så den verkar göra rätt i alla fall för identitetsmatrisen. Och jag kan intyga att den gör rätt i andra fall också. Så att multiplikation av en matris med en vektor är nästan bara skalärprodukt. Det enda som är att man måste liksom plocka ut en viss rad i resultatmatrisen, som en rad som består av bara ett värde då, och så göra en skalärprodukt med just den raden i matrisen och den här vektorn. Det är samma vektor hela tiden, men det är olika rader man gör skalärprodukt med. Och ni kanske minns att på föreläsningen för en vecka sedan så skrev jag det här som lin, komb och så vidare. Alltså jag gjorde en generell operator som är ungefär dot
men som gör en linjär kombination mer allmänt, som fungerar inte bara för att returnera en skalär utan kan returnera en vektor också. Okej, så att det här var faktiskt då definitionen av multiplikation av matriser och vektorer. Och sen så ska vi försöka då komma ihåg att den inte bara är det, utan den har också en tolkning som en eval. Så om jag nu låter lite kod komma upp här. Så här har jag skrivit samma typ igen. Alltså identiskt samma typ. Det enda jag gjorde var att sätta en parentes här och en slutparentes där. Och det är alltså samma typ, den bara läses på ett annat sätt. Så jag kan se det här som syntaxen. Matrisen är en uppsättning koefficienter som fångar vad en linjär transformation är. Och semantiken, det är själva den linjära transformationen, alltså funktion från en vektor i ett vektorrum, indexerat med a, ett a-dimensionellt rum kanske man kan säga, och returnerar en vektor i ett b-dimensionellt rum. I exemplet vi hade till höger så var både a och b 7, alltså det var typen g som hade 7 index i sig. Och det är verkligen den här funktionen mullmatväx som är den egenskapen. Och vi pratade om matrismultiplikation i slutet på förra föreläsningen, och det är alltså då specifikationen av matrismultiplikationen är att eval ska ta, vi vill ha en syntaktisk representation av funktionskomposition för linjära transformationer. Om vi sätter ihop två linjära transformationer efter varandra, en funktion från veck SA till veck SB och sen från veck SB till veck SC, då ska det vara samma sak som att kunna kombinera koefficienterna i matriserna. Och eftersom vi sa att eval är samma som mullmatväck, så betyder det alltså att ja, vi har en homomorfi, att mullmatväck är en homomorfi från mullmatmat till funktionskomposition. Det är lite abstrakt, men det är en ganska smidig egenskap. Och jag kommer inte gå in på det här, men för att försäkra mig om att saker och ting fungerade som det skulle, så gjorde jag ett litet, bland annat att det ska vara typkorrekt, så gjorde jag här ett litet, det är inte ett teorem egentligen, men det är en, man brukar kalla poor man's proof testing, att jag försökte testa att likheten blev, du ser att det första elementet och andra elementet i den här listan ska vara samma. Så första elementet är eval av multiplikationen av matriserna och andra är funktionskompositionen av eval av de två matriserna. Och om jag skriver på den här formen så får jag alltså en lista av sådana här linjära transformationer då. Matrismultiplikation, oj, sorry, nu gick det väldigt fort här. Matrismultiplikationsdefinitionen, här är det jag inte här, utan den bara kan vi minnas att vi argumenterade för på föreläsningen innan. Det var lite transposition. Vi kanske minns att flip är lika med transpose, alltså matristransponering, att byta plats på rader och kolumner, och också lika med det jag kallar för getcol. Alltså getrow är identitetsfunktionen på matriser i den här representationen, men getcol är samma som flip. Så att som ni ser här så gör den inte så mycket mer än mullmatväck här heller. Den flippar den här matrisen, alltså transponerar den. Det är liksom ingen riktig ändring av den. De har samma siffror, bara i en annan ordning. Och sen gör en matrisvektormultiplikation och sen så flippar den tillbaka igen, vilket är bara att byta plats på indexen igen. Och eftersom ni just såg, om jag nu splittar och visar igen, att mullmatväck är i princip bara dot, så kan man ju konstatera att kärnan i matrismultiplikation är verkligen skalär produkt av två vektorer. Så det enda resten runt omkring gör här är att se till att göra skalärprodukten på rätt ställen. För varje rad i matriserna och för varje kolumn som passar ihop så ska man göra en skalärprodukt, och med hjälp av det så får man då en uppsättning siffror som motsvarar den kombinerade linjära transformationen. Bara för att knyta det lite grann till första halvan av den här föreläsningen, så tänkte jag ge ett exempel med sådana här sannolikhetsöverföringsmatriser. Så först en liten hjälpfunktion. Den här är ungefär samma som lookup som
finns i Haskell-preluden, så jag tar den för att det ska kunna göra en någorlunda kortfattad representation. Man kan verkligen säga att jag har en representation av en gles matris. Jag har en matris med många nollor i. Och de värden som inte är nollor har ett visst index som är av typ A och en viss värde av en skalär typ S. Och för alla värden som inte finns i den listan så vill jag ha ett default-värde som också är en skalär. Så om jag har en sån lista av par, position, värde och för alla andra positioner så ska värdet vara samma. I det här fallet kommer jag använda den med noll hela tiden. Då kan jag skapa sådana vektorer och det här är bara en kort definition av den här MQV. Så den matrisen, om du minns från första halvan, den sa saker och ting som att från tillstånd 0 kunde man med 40% sannolikhet komma till tillstånd 1 och med 60% sannolikhet komma till tillstånd 2. Och ingen annan tillstånd har någon sannolikhet, alla andra sannolikheter är 0. Och sen från ettan kommer man alltid till tillstånd 3 med sannolikhet 100% och så vidare. Så det här är bara en implementation av den. Det är bara för att illustrera då att M3 är en sån här matris. Fast jag undrar nu varför den första kolumnen inte innehåller 4 och 6. Okej, den skrivs ut åt motsatt håll. Jag har här har jag faktiskt definierat den som Markov-kedjemodellen. Alltså, jag nämnde ju det att den här matrisen transponerade det som oftast anges som en Markov-kedja. Så att här har jag första raden som har 4 och 6 i. Och nästa rad är 1. Så det här är transpositionen, alltså flipp av den matrisen som jag visade på första halvan av föreläsningen. Från tillstånd 1 till 4 och 6 där och sen 1, 7, 3 och så vidare. Så att om jag vill transponera den så kan jag skriva flip M3. Och då har jag matrisen med första kolumnen är 0, 4, 6 och så vidare. Orsaken att jag är lite sån här nonchalant när det gäller flip är ju att om jag multiplicerar en matris, en kvadratisk matris med sig själv ett par gånger, så om jag multiplicerar och sen transponerar, alltså flippar den, eller om jag först flippar den och sen multiplicerar den, så får jag samma resultat. I alla fall, den här matrisen M3 som en illustration då, jag kan ju kvadrera den, multiplicera den med sig själv, så att square M3 till exempel, ja, nu blir det inte jättesnyggt här för att de har inte lika många decimaler, de här olika siffrorna. Så jag har faktiskt, om jag minns rätt, gjort en version. Om jag använder typen fixed 5 istället så får jag 5 decimaler. Så får jag se till att det får plats. Sådär. Då är det lite lättare att hålla reda på vad som pågår. Om jag kvadrerar den matrisen en gång till. Alltså det här kvadrerar jag och tar 2 steg. Kvadrerar den 2 gånger så är det att ta 4 steg. Ja, då har jag fått... vi har fått en relativt stor sannolikhet här borta, men väldigt många sannolikheter är noll och vissa är rätt små. Så. Och jag har också ett antal sannolikheter på 1 här borta. I alla fall, det som man kan illustrera med det här är att om man itererar den här och anropar den här matrisen ett antal gånger så får man ju till slut asymptotiskt sett se vart sannolikheterna tar vägen. Och vi kan ju inte räkna ut asymptoten. Alltså asymptoten, vad som var en god mot oändligheten. Vi kan inte räkna ut det med hjälp av testning. Men däremot så kan man ju lösa en ekvationssystem och se vart det kommer att och stabilisera sig någonstans. Jag tror att det var i princip... Ja, just det. Bara så att ni ser att det inte är magi här. Så den här funktionen is, som jag pratade om förut, om jag nu ger den typen... matris real GG så är det den här typen, men jag kan också ge den typen matris real bool. Alltså vad jag indexerar med är inte så noga och det som jag indexerar med avgör storleken på matrisen. Och sen finns de här hjälpfunktionerna vi pratade om på förra föreläsningen, att transpose av en viss matris säger att för att få index ij så ska vi ta index ji, alltså vi ska byta plats på i och j. Och get call, alltså ta en matris, plocka ut en viss kolumn
eller en viss rad kan implementeras enkelt med de här funktionerna. Och som illustration av de här mindre matriserna så har jag definierat finite domain för bool och maybe bool faktiskt också. Vi ska se om jag kan skriva upp det här. Maybe. Eller ja, okej. Okay. Jag har gett en typsynonym. D3 är maybe bool. Så D3, D3 är alltså den 3x3 matrisen då. Jag tror faktiskt att när det gäller Haskell-koden för de här matriserna så räcker det nog här. Och jag kan utnyttja att vi har lite tid till att återkomma till Laplace. Men jag kan fråga först om ni har några frågor.